Visst är det gott med risgrynsgröt, skinka och allehanda uppkärningar till jul. Men julgubben, han har fått för sig att nu vill han ha fiskbullar. Verkligt närproducerade. Och han vet var råvarorna finns att hämta. Här en lagom bit från stranden stryker gäddorna förbi. Isen har hunnit bli ganska tjock och det är lite jobbigt för gubben. Men å andra sidan så håller det upp värmen i fingrarna. Med vana händer gällde han en gäddsax och förankrade den i isen. Nu är det bara att vänta på fångsten. En ny dag full med förväntningar. Det har kommit lite snö och frusit på under natten. Få se nu. Titta, det lyckades!
No ja. Små malöra kan ju ske, men det var gott. Nu ska det bli skönt med en topplur efter maten.